coming up. Ready to race. Marcus Karlsson. Jaha. Full pott för William Berg alltså. Marcus Karlsson. Då tar vi en fyrpoängare där för sin tredje plats. Och fem poäng till Rasmus Wass. Ja, något allvarligt fel är det ju naturligtvis på Albin Karlsson och Bengt Bergsmans maskin. Det ställt utom allting. Yeah.